Ordet jag har valt är närvaro. Tid är ju viktigt för oss människor. Vårt liv är utmätt, start och mål. Och den enda tid som vi människor egentligen äger, det är ju det ögonblicket som är just nu. Den tid som har varit, dåtiden, den är borta, kommer aldrig mer tillbaka. Framtiden finns inte. Så att den enda tid som vi äger, det är nu. För att uppleva den tiden så krävs närvaro. Utan närvaro, inget liv. Därför, närvaro.